Hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Som ni ser på titeln så noscopens nummer i slutet. Men för övrigt så är det ett riktigt nice game faktiskt. Så kolla gärna hela videon. Jag får 12 kills och ja, pistolerna, de man har två stygna pistoler, jag vet inte vad de heter. De är så jävla OP hörni. Kolla hela gamet så får ni se vilka kills jag får med dem. Det är så jävla nice. De är så jävla nice. Och vi hoppar direkt in i videon. Nej, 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 inte i mitt game. Han kör fan inte på EU-serverna. Nu ska vi köra lite NA-server bara för att. Jag har inte gått i skolan på ett år, hörni. Utan att sikta. Det funkar. Alltså utan att hålla in höger. Ska vi se om jag kan möta någon streamer på NA. Hej då. Har du mina favoritpistoler? Det har han. Det är väl så här. Fan har hänt med EU? Alla verkar ju bajskassa idag alltså. Kommer du och skjuter av hela min shield? TSM Alexa, oh my god, jag mötte fucking TSM Alexa, så jävla duktig alltså. Oh my fucking god. Rycker jag TSM? Det är subgames. Kan du sluta tjata om subgames? Okej. Okay. Vi håller koll på, vad heter det? Försvaren. För han har tjatat om subgames jättemycket. Tjatar om det igen, då kommer han igen köra subgames med han. Och då får du tajma han också. Gillar när du kör med subs? Ja, men fortfarande. Du kan inte tjata om det hela tiden liksom. Det är så här, jag kör när jag vill köra. Jag vill inte köra med dig om du tjatar. Ja, förlåt oss om jag inte checkar fucking äpple för. Åh, en lama. Slowly drifting. Wave after wave. Wave after wave. Slowly drifting. Wave. Om man var med, jag kör med subs, så blir det en subs för att vara med. När vi kör subgames. För att tillägga. Han ska bara, nu får jag vara med när jag subs. Åh
headshotan liksom. Lägger en ren jävla HS rätt i skallen på honom alltså. Den jäveln. Det borde ha en stor text som säger fråga inte om subgames. Ja, jo, tjej, jag borde fan ha det. Kostar det, vad är sub jag? Kostar 50 kronor. Men fan vad dåligt placerad jävla ingång alltså. Det är fan arg. Jag prenumererar gratis, det går inte. Men sure, gör det. Det är 10 extra shit. Vet du. Tajma Liam. Nej, Sacke, men det är bättre liksom om du skriver på mail hur du vill ha. Men jag löser det. Jag skickar till dig sen. Jag gillar bara inte skriva via Instagram för det finns inte på datorn liksom. Twitter är en annan grej. Men vi löser det. Är det nästan med någon? Varför fortsätter han bygga om han kommer fucking dö? What are you doing, bitch? Ja, de låg där nere. Okej. I get a feeling that I never, never, never knew. Cool. Hey, det är bara time alla som tjatar om de fortsätter. Tack för alla follows, hörni. Oh, den was poppin'. Man. Jag vet inte om du gjorde en kanal till det. Jag sa ju det till dig förut. Att vi behöver en emote-idea-kanal. Sen fixade jag solo-snipes också. Du kanske kan fixa till lite dem. Om det är någonting som är fel med dem. Istället för att köpa en design så kan man titta YouTube gratis och lära sig själv vad man gör. Men det finns folk som inte vet hur man gör ändå. Så. Istället för att bara klaga på skiten så kan du lika gärna vara tyst. Det är typ lite klagning. Åh, varför ser du det så här för? Man kan inte göra det.
Här kommer en till follow. Hej, kung är du. Tjena, Carlos. Carlos, idag kommer jag hålla ett litet extra öga på dig. Se om du känner för att modda idag. Jag kanske kommer modda dig, för att jag kanske behöver fler mods nu. För att min chatt verkar ju gå banana sådär. Jag vet inte vad som händer, men folk är fan efterblivna. Ja, Gickesson, vad spelar det för roll? Jag får inte jag sälja mitt, eller? Hur länge har du streamat? Idag har jag streamat i en timme. Jo, men vadå? Jag får ingen AR, för pistolen är bäst. Har inte pengarna? Nej, men gör ditt egna själv då. Du snackar inte för alla liksom. Du är inte allas röst. Tack, Kups. Kung är du. Varför är det onödigt för? Tänk om folk inte vill det här. Tänk om folk vill köpa för att de tycker att det är bättre. Tänk om folk är som jag. De vill inte göra själva för att de blir inte nöjda. Så istället för att bara påpeka det så kan de vara tysta. Liksom. Det är så här. Jag har streamat overall, oj. Jag vet inte, länge sedan. Javanders, tjena. Precis, Javanders, det var ju därför jag köpte. Jag köpte ju min design. Nu har jag gjort min overlay själv. Jag har varit lite trött på den jag, vet inte det, jag den hade. Så att jag var tvungen att göra den egen själv, men sen så ska jag håller på och väntar på att få köpa av de som gjort Kronvalls. Med riktigt jävla nice. Vad gör den stunden? Varför skjuter alla på oss? Bara en fråga. Vad gör alla? Vad gör alla? Alla bara springer. Vad fan händer med den där snubben? Förstår du exakt vad du menar? Ja. Blir fan lite arg på folk som bara, du får inte sälja, magin själv. Det är som att du skulle gå till Adidas och bara, nej, du får inte göra skor, Nike gör redan nu. Vad händer du? Vad gör du? Jag var byggare Bob. Ojsan. Hoppsan. Jag spelar fan äckligt idag så bara går och skjuter ner folk hela tiden. Men jag blir fan arg, det kommer fan folk hela tiden. What the fuck. Living meme, tjena. Vet du vad Enjoy heter IRL? Oh. Inte i huvudet nu. Ja, fett. Fan, är 172 personer på streamen. Fan, nej, det var länge sedan vi hade så mycket folk. Det var hela en dag sedan, men alltså. Det var ju för att jag fick en host, men folk kanske kommer hem från semester nu, jag vet inte. Är det inte Axel? Jag har inte en aning just nu. Oskar, är det så? Tuffing. En tuffing.
Oscar. Åh, ska vi gå ner också? Hallå, hallå, fucking Big då? Vad gör den? Va? Okej, det här spelet verkar inte gilla mig längre. Jag kan inte bygga. Nu ska jag skjuta ner. Han känner sig så intelligent. Ska jag skjuta ner det också? Ska jag skjuta ner det också? Är det det du vill? Va? Nu kommer jag skjuta ner mig igen. Precis. Sitt ner. Skjut inte ner mig igen. Låt mig fucking vara. Är det någon med där ni fucking driver? Åh herregud. Man kan snacka telefon och spela samtidigt, det fungerar inte så. Väldigt inte gjort för det. Ska vi köra MN någon gång? Kanske det. Nästan med en grenade launch eller någonting, det hade varit kul att använda nu. Jag vet inte om man ska leka med sista snubben, för han känns som en bot. Han kändes lite bottig av sig. Vänta, sitter han där i? Åh, fattar om jag fick den här. What the fuck?